Spännande nu. Där har vi banan. Han bromsar in. Gick det bra? Kom. Du börjar märka att det är som att köra tv-spel. Pappa liknar det här med tv-spelet. Tyckte att det gick ganska bra den här svängen. Kommer snart i... Nu kliver ner ett steg, så får vi hela rakan här. Där kommer han. Där borta är han nu. Han är ett varv kvar. Då är han inne på sitt sista varv nu. Måste man bromsa in för det? Oj, var tog jag vägen nu då? Där, förlåt. Han får väldigt godkänt ut av sin pappa här. Synd att det var sista varvet. Jag lovar att han kommer vara torr i munnen när han kommer i mål. Och där försvinner han för att gå in i depå. Oh, sorry. Här är depån. Här har du förvåkan.
wide wonder at the joy they had found. The head nurse spoke up, said, leave this one alone. She could tell right away that I was bad to the bone. Bad to the bone. Bad to the bone. Bad. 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 Bad.